Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. I den här genomgången så går jag igenom ekohundar och vad du har lärt dig hittills till Matet B, så att du vet att vi har vänster led måste vara lika med höger led hela tiden. Som jag säger, x är lika med 3, då är det 3 är lika med 3. De är lika om man säger så. Jag är säker att din lärare har berättat om gungbrädan också. Så att kunna leka med gungbrädan, det måste vara precis ungefär så att det blir bra balans mellan dem. Det går säkert att den ena är mindre eller den ena är tyngre, men det är inte optimalt. Men vill man det optimala så kan man göra med att de ska vara lika. Okay. Det finns olika sätt och det finns inte olika sätt. Det finns en steg när man löser ekohund. Enkla ekohundar, det är inte så svårt, men till exempel vi har 2x genom 5 minus 13 är lika med 2 till exempel. Eller 3. 3 säger vi. Många elever tycker att de kan väl gissa, men det är inte så bra att göra det. Vad du kan göra är att du ska steg för steg. Du först börjar med de addition och subtraktion som du ser. Så om du ser addition och subtraktion, det är där du ska börja med för att det blir enklare. Ditt mål är att du har bara x kvar i vänster led eller höger led och sen det bara talet i vänster led eller höger led. Det beror på, men vi brukar ha x till vänster led då. Okej. Då börjar vi med den. Hur börjar vi? Vi ska göra negativ 13 till 0, så vi adderar 13 där, alltså motsatta tal där. Så har vi 2x genom 5 är lika med 16. Så, då är vi klara med den första. Du har blivit av med en. Okay? Men vi har två till som vi måste bli av med. 5 och 2. Och så, nämnaren är jättesvårt att bli av med. Så det är bäst att göra det direkt. Så vi har nämnaren. Om vi har nämnaren, det betyder vi har division. Och vi måste multiplicera båda led. Kom ihåg att allting som du gör i höger led eller i vänster led, du måste göra det i höger led eller tvärtom. Okay? Eller vice versa heter den, inte tvärtom, vice versa. Okay. Den här blir 1 nu. När täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Så har vi 2x är lika med, vad blir det? 90. 80, inte 90. Så. Och sen, nu är det sista. Vi dividerar istället. Vi har, därför att vi har multiplikation. Så har vi x är lika med 40. Och sen man kan titta om man har gjort rätt. Så till exempel sätter in vi 40 i ursprungliga ekvationen. Så 2 multiplicerar med 40 genom 5 minus 13 är lika med 3. Så har vi 80 genom 5, så 3 med 13 är lika med 3. Så vet vi att det är ju 16, så 3 med 13 är lika med 3. Om vänster led och höger led är lika när du provar det, då betyder att den här är rätt lösning, eller root heter det ibland. Okej, okay. Vi komplicerar saker och ting, till exempel vi har x på båda led. Du har gjort också den här i matet, vet jag. Men det är bra att påminna oss. Man börjar med det minsta x. Så mellan 5x och 3x, det är det 3x som är minsta. Vi ska göra den till 0. Minus 3x, minus 3x. Så har vi 2x är lika med 8. 5x är lika med 8. Inte, jo, det var 2x. Förlåt. Jag hade rätt i min hjärna. Funkar inte kanske som det ska idag.
Så har vi x är lika med 4. Man tänker då 5 gånger 4 är 20, så 8 plus 12 är ju också 20. Så det är det här rätt. Här då, det handlar om negativ. Okay. Men vi fortsätter som vi brukar göra, minus 10. Förlåt mig. Så har vi negativ 2x är lika med 12. Och sen vi dividerar med exakt samma tal, inte bara 2, det måste vara negativ 2, därför att vårt mål är att det ska vara 1x. Inte negativ 1x, men det är 1x. Positiv alltså. Så nu är det positiv, därför att vi har negativ och negativ. Och det är ju 6. Vi provar några till. Här. Vi har mellan 4 och 7, det är 4 som är minst, så negativ 4x. Minus 4x där, så har vi 3x. Addera med 5 är lika med 5. 4 och 1 är ju 5. Så tar vi båda led med 5. Så har vi 0 är det. Det är 0 också där, så har vi 3x är lika med 0. Dividera med 3, dividera med 3, så vet vi att x är lika med 0. Det går bra. Lösningen som är 0 är också okej. Okay. Inga problem. Okej. Okay. Och vi tittar här. Om vi subtraherar båda led med x. Och sen om vi subtraherar båda led med 5. Så att vi blir av med 5 där. Så ser vi att den här är 0. Den där är 0. Den där är 0. Så 0 är lika med 3. Som aldrig blir. Så kom ihåg att om du hittar om x försvinner eller x blir 0, så har vi en A-lösning. Vi har ingen lösning alls. Okay. Nästa. Lite mer komplicerat. Okay. Så vi har 22. Vad gjorde vi med parentesmultiplikation med distributiva lagen? Vi multiplicerar in negativ 3 till båda termer, så negativ 3x är därmed 6. Och det gör vi likadant här också. Är lika med 20, så därmed 5x. Då kan vi förenkla. Vi har 28, så därmed 3x är lika med 20, så därmed 5x. Okay. Mellan negativ 5x och negativ 3x, där det är 5x som är minst. Negativ 5x alltså. Så negativ 5x minus plus menade jag 5x. Och sen om vi vill bli av med 28, där är den direkt som minus 28. Minus 28. Så den här är 0 och den där är 0. Då har vi 2x är lika med negativ 8. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med negativ 4. Okej. Och du får prova och lägga in värde till ursprungliga ekvationen då. Om du får vänster led är lika med höger led, då är det här. X är lika med negativ 4 är rätt. Lite, några till. Okej. Ja, det med x upphöjt till 2. Det är lite mer komplicerat. Men vi börjar som vi måste göra. Vi multiplicerar in 4 där. Så vi har 4x subtraherar med 12. Sen vi har negativ där. Och sen vi har x där. Så om jag skulle ändra den. Jag har negativ x multiplicerar med x. Addera med 4. Som jag har berättat från i början av det här kapitlet. Att a gånger b är samma sak som b gånger a. Så jag kan flytta x där före. Så att jag kan. Det blir lättare för mig. För min hjärna att uppfatta den. Minus 12. Subtraherar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 4x. Är lika med 5x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Så vet jag att den här är 0. Okay. Så om jag skulle addera x till båda, x upphöjt till 2 till båda, därför jag har negativ då, då det blir här 0, den här är 0. Så,
min är nu, den som är bara kvar nu är negativ 12 är lika med 5x. Okej. Så vår hjärna är svårt att fatta att x är i höger led, så du kan byta platsen på dem. Det är ingen fara med den. Är lika med negativ 12. Så länge du följer alla tecken också. Så blir det den här. 5x är lika med 12. Men jag ska lösa den här med den som vi har här. Så x är lika med, det är samma här också. Så x är lika med negativ, vad blir det? 2 och 2 femtedelar. Eller x är lika med negativ 2,4. Kohundraden i 2b är lite mer komplicerad jämfört med 1b. Men för att bli bättre med den, då går du tillbaka till sidan 13 till 17 och går igenom eller lösa uppgifterna 1036 till 1065. Och sen fastnar du någonstans när du löser den och tittar på facit och fastnar du, så då kan du fråga mig. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.